Expressen och snabbast väg är Marcus Persson som kommer in på den i första väg. Marcus Persson och ledningen. Det är Henrik Åsson, skänger det Boberg och så får de att släppa det. Marcus Karlsson och efterledningen Henrik Johansson. Det är det Tove Nilsson. Och så är karabolik där uppe, Tove Nilsson. Han testar kulsen av. Det brukar inte vara så jäkla bra för framvagnen. I ledningen så har vi Henrik Johansson på västra Östergötlands motkupp. Det är Marcus Karlsson. På en tredje plats, Tove Nilsson, fyra Jonas Seter. Efter platsen har vi Amanda Boberg. Vi är på andra varvet. Det är Jonas och Marcus Karlsson, Tove Nilsson. Det är Amanda Boberg som försöker hitta en lucka på Stentät. Men Stentät håller emot. Henrik Johansson i ledningen för Marcus Karlsson, Tove Nilsson, Stentät och Boberg. Henrik Johansson, Marcus Karlsson. Vi får en svart flagga. Och vi går upp på sista arvet. Ledningen Marcus Karlsson. Det är Henrik Johansson, Tobbe Nilsson. Det är Stentät och Boberg. Boberg provar att få hitta en lucka på innen här på Stentät, men det finns ingen. I ledningen med Marcus Karlsson nu för Henrik Johansson, Tobbe Nilsson på en tredje. Marcus Karlsson, Henrik Johansson, Tobbe Nilsson. Boberg och Stentät och vi fick en...